Välkomna tillbaka. Ja, nu ska vi prata om brott och straff. För dömda brottslingar i åldrarna 18-20 år ska kunna dömas till längre fängelsestraff än idag. 18-åringar ska kunna dömas till livstid, enligt förslag som överlämnas igår till övergångsregeringen. Mm, det här ska vi tala om nu tillsammans med detta justitieminister Thomas Bodström som också är advokat. Välkommen hit! Tack. Ja, Thomas, om vi, om vi tar och tittar på, på utredarens förslag, jag tror vi har en grafikskylt på det, så ska mm. alltså då 18 till 20 då kunna dömas till längre fängelsestraff, mm. och 18 gånger ska dömas till livstidsfängelse ska mm. kunna. Hur, hur ser du på det så, som, som eh, advokat och före detta utrikesminister? Ja, jag ska först säga något positivt. Ja. Några som jag Det är att brottsoffer upplever många gånger att gärningsmän som har förstört deras, alltså deras barns liv eller deras eget, de kommer att tycka att det här är jättebra. Så är det. Men vi ska också komma ihåg att det här kostar i 2 miljarder. Och det stora problemet för brottsoffer är att brott inte blir lösta så att de inte får upprätt upprättelse alls. Så mm. De pengarna kunde man använda till mycket, mycket mer utredningstjänst. Så även där Så tycker jag att det mest är mest negativt. Men annars så är det bara negativa saker med ett sånt här förslag i praktiken. Mm, vilka då? Varför tror du att att det får komma ja, för för det första för är det ju så att Ungdomsbrottslighet går ju faktiskt ner och vi har ju haft det här, det här systemet, som utredaren säger, ända sedan 1734. Det ser ut så i olika nordiska länder. Vi har en trappa från 15 år, 18 och 21, allt efter mognad. Så det är helt naturligt. Det har vi i andra länder också. Det vore det dumt att ta bort det här. Därför att om man begår brott när man är 18-19 år så blir det inte bättre av att man sitter flera år i fängelse. Mm. För de som verkligen alltså tillhör gängkriminalitet och som står för det stora stora problem som vi har idag med de här skjutningarna... Det enda straff de känner till det är livstid. Vi träffar ju de här som advokater. de har ingen koll på koll liksom grova rån eller utpressningen, Men livstid känner de till. Det är därför vi ser så många tonårsskjutningar. Och Det tonårsskjutningar. Ska vi sänka nu straffet till 18 då kommer vi få se flera barn som begår mord. Det är, vi idag. Liksom det, är det straff som barn. de känner till. Det känner de väl till med 21-årsgränsen. Det är därför vi ser så många unga mördare. Och det ser vi att det sätts i system. Yngre och yngre förövare. Men du menar då att den organiserade brottsligheten då eller mindre, då väljer man ut yngre ja. eh, män, vilket ofta är då, så, ja. som, som då ska begå de här brotten. Ja. Så kallt beräknat kommer det vara? Det är vara det straff de känner till, ja. ska jag säga. Så mm. De har inte koll på de olika kombinationer av straffskalor, två tredjedelar och så vidare. Men livstid känner man till och det är ju 21. Nu vet man det, och det är därför det är mycket 18- 19-åringar, till och med yngre. Men sätter man en på 18, då kommer det vara barn. Mm. Ännu fler barn som begår de här. Vi har, en, vi har också lite mega fick på en ålderstrappa då, när det gäller straff för unga, och den kallade straffrabratten. Nu kan väl förklara hur det är liksom, tänkt att det ska fungera och vad syftet är? Ja, syftet är ju att... Eh, syftet är ju att... Eh, ska jag säga, där, där sa vi. Ja. Mm. Eh, under 15 år ska man inte få straff alls. överhuvudtaget. Och Sen är det då att eh, 15-åringar upp till 18 år då får man nästan inte eh, alltså sitter man inte i fängelse, utan man får ett sluten ungdomsvård. Det. Så man, eh, det, det är en social sak, men, men man ändå blir indåst. Sen Från 18 till 21 då får man för 18 år får man halva straffet, och för 20-åringar 3 4. Kan boxen. inte det här verka avskräckande? Tror du? Nej, men alltså, de som begår... om man är 18-19-åringar- ska. Ut och begå ett mycket allvarligt brott, man har kommit i konflikt med några i någon annan stadsdel så sitter man inte och funderar på vilka straff det är. Det fungerar inte så. De kan inte ens straffen. Så att det enda är att det kostar massa pengar som man skulle kunna använda till mycket, mycket mer saker till exempel polisen som skulle kunna utreda de här brotten. Och vi förlorar den naturliga trappa som man har som handlar om mognad och som också utredaren pratade om. Det att man, man får ta större ansvar. Vi kan ju säga alltså att Med det här förslaget så är man alltså mogen nog för att sitta på livstidsfängelse. men inte mogen nog för att köpa en starköl på Systemet. Mm. Och då är det någonting som... Har kommit lite snett tycker jag. Men det finns ändå en ganska stor uppslutning kring det här förslaget. Om man tittar i riksdagen. Ditt gamla parti, Socialdemokraterna, är ju det här. Moderaterna, SD, Moderaterna. Alltså absolut. Det finns ju. Men vad är det resultat resultatet av? Tror du att det är politikerna som vill liksom sätta ner foten nu efter mycket gängskjutningar? Som man visar att man gör någonting? Ja, och det, skulle, det är ju jätteviktigt att man gör någonting. Det är ett mm. stort problem. Eh, problemet för politiker det är att det finns ju ett väldigt starkt opinion för starkare. Man vet ju vetenskapligt, att det inte leder till minskat brottslighet. Det vet politiken om. Men trycket är så stort mm. så att man orkar inte stå emot när vissa partier trycker på. Socialdemokraterna har varit ganska Och hårda medier, också för den delen. Och media ja. också, för det är det som blir reaktionen. Mm. Och tyvärr så detta är ett resultat har... av någon slags samhällsdebatt? Då, menar du, ja, absolut. Ja. Och man har gett efter för det här, fast man vet att det egentligen inte minskar något. Men man visar att man gör någonting. Och problemen med gängskjutningar är ju enorma. Men de här två miljarderna, de hade man kunnat satsa på att sätta in insatser på staden, för vi ser det här problemet vid 12 13 14 års ålder. där hade man kunnat använda de här 2 miljarderna och då hade man sett resultat då hade man sett minskningsskjutningar men det är inte det här som kommer Det kan man väl konstatera att du är. Tack så mycket Thomas Persson för att du kom hit ja, idag.